Här står vi utanför tåget. Vart ska vi, Kim? Vi ska till Utma. Hur åker vi dit? Vi åker med det här tåget och nu kommer det uteligga det här som ska fråga oss fråga friska. Okej. Dit ska vi. Han vet precis hur tåget är. Okej. Att lyssna. Vi ska på det här tåget då. Man sover 4 och 4. Och... Ja, jag vet faktiskt inte riktigt hur det ska bli, men det går nog jättebra. Det kommer gå finemang. Vi ska bara in med 20 trunkar och 20 tjejer. Kan vi gå med oss, Danny? Jag tror att de får se. Okej, hejdå!